Tjenestemonster Isak, og i dag har han til meg fra Time Games, og ja, vi hadde tenkt å kjøre det vi, det og jeg og Kevin dog av førre gangen, revenge liksom. Revenge nu, vi skal kjøre litt Tower Team, og ja, så vi skal kjøre Tower Team helt enkelt. Veldig fikt, jeg håper at du nerfer denne strategien, men... Ja. Vi ska köra Tower Team helt enkelt. Vi ska vara lika jävliga som han. De andra. Liksom, det är YOLO liksom, det är karma. Okej, okay, så nu har jag i alla fall lite dirt. Eller, oh shit, måste vi bara ta dirt och allting, Isak. Ja, just det. Kan jag ha någon sten? Nej, jag kan fixa. Ja, vi behöver nog ett svärd också. Ja, jag fixar ett svärd till dig, det är lugnt. Här, ta det där, Isak. Där ligger, där ligger sten där. Där ligger sten eller trä. Eller har trä. Du svärd till mig? Nej, jag har svärd till dig, det är lugnt. Eller sten. Sten. Kan jag få det? Jag är väl... Okej, vänta. Chilla. Här. Ska vi då bara ner från berget ganska snabbt nu, Isak? Vi ska vara på berget. Ska vi vara här uppe? Ja. Ah, ja. That was a constant mind, men... Kolla så många där redan nere, man bara... Wow! Så himla läskigt, typ. Man bara ser namnen där nere. Eller ska vi hoppa ner? Nej, vi gör inte det, för det är jättemånga där nere nu. Mm. Okej, det är inte så många inne dock, men... Men ta riktigt mycket dirt. Kevin, Kevin. Mm. Här. Nu ska vi bygga oss upp. Ja, vi börjar bygga oss upp, typ. Upp. Nej, vi bygger oss upp, typ. Vi gör alltså, så här, kolla. Alltså, vi bygger en liten bas här, bara. Nej, så här. Jo, men bygger en bas där, Isak. Men kolla, Kevin. Här. Alltså, bygga ett hus, typ. Eller så här. Bygger ställe där man kan vara på. Jäklar, hej, jag var ju lite farligt då. Ja, här är en vattenpöl eller vad. Väst, vänta om någon kommer härifrån. Vi jobbar så här. Eller inte, ska vi göra den där så? Eller inte, jag vet exakt vad jag ska göra. Akta. Alltså jag tycker det är väldigt läskigt där uppe. Jag gräver för det tills någon kommer. Ja det. Så det kan hända misstag. Det gjorde det i min tower. Fast då laggade jag till typ så. Ja. Ah, ja, jag kommer ihåg det. Det fel typ sönder. Oj vad är det här nu då? Varför gör du inte bara fel? Jag kör säkerheten först. Säkerheten är viktigast. Ja. Om någon kommer så är den ganska skruvd faktiskt. Ja, vi ska sitta hela matchen nu. Ja. Liksom, det är sån här HG är nu för tiden liksom. Ja, det är faktiskt. Typ så här, man sitter och campar, Tower Team liksom. Jag lägger upp detta, vilket fall. Bara komma topp 10, tror jag. Det börjar bli rätt svårt att få gameplays. Ja, verkligen. Men, ja. Och shit, det är ju snart topp 10. Jag vet. Så. Sen ska jag börja göra lite mat. De kommer dock ha sus. Men... Jajamän, alltså, vi har ju en liten trap där. Ja. Yeah. And slide on. Nej, ska jag. Så. Nej, kan vi göra så här, kolla. Ska vi göra lite större? Så. Jag ska vi göra lite större, Isak, för det här känns lite så här. Eller lite längre ifrån. Nej, kolla här, Kim. Känner men där, de kommer. Här kan, här, de kan ju bara hoppa här. Eller de kommer inte göra det, men alltså. Liksom. Sen när de gräver sig runt, kolla. Mm. Vänta, alltså. Kevin måste bygga ut den här pelaren. Har du lite trä? Ja, vi bygger ut den här pelaren. Det går inte så här, det går inte med så här skitlitet. Nej, jag måste göra... Alltså, jag hade tänkt att... Sen när de kommer så bygger de såklart runt sig. Alltså jag då bara tar jag dem i fish. Ja, sen bara hoppar du över typ eller sen så. Sen bara hoppar jag här, kolla. Nej, du hoppar i vattnet. Nej. Nej, det är lite risky, men... Nej, det kan jag fan inte. Okej. Okay. Men alltså jag hade tänkt att ha ett hål här istället. Ja, ja. Detta blir lite som skyblock ju. Ja, nu är vi tillbaka med en skyblock här då. Så, okej. Okay. Nej, där skulle vara ett hål. Kan vi kolla? Men det får inte jag springa på då. Men alltså detta börjar bli riktigt läskigt. Men kolla.
Ja, men de behöver du inte. Det ser du väl att det är två där, kolla. Ja, jamen, sen kolla, så gräver någon sån här, någon sig här. Eller så försöker de hoppa därifrån. Får jag bara dem med fish. Sen, kolla, går jag här och hoppar över så. Där. Och så ramlar man rakt ner där. Okej, smart är det. Smart i det. Smart i det. Okej, okay, alltså, alltså detta känns riktigt risk här. Detta är jätteläskigt. Men det är bara 5 spelare kvar. Men vi måste göra mer runt med cobblestone. Jag ska göra det nu, jag ska fixa det. För, ja. Vi måste liksom ha runt här, annars ska man typ skjuta snowballs eller liknande. Jaja. Vi tar en till, oj, oh, ja. Isak, kom och killa, kom och killa. Kom Kevin, sätt jag för kommer snabbt. Kom. Men alltså, det kommer inte heller. Oh, ja. Kom Kevin. Eller vänta, han är där. Okej, okay, men alltså, han är inte här. Han är, du ser hans namn där. Han kommer, han kommer. Och shit, Jonte ringer. Oh my god, detta är jätteläskigt. Jonte, vi spelar in. Okej. Okay. Vi spelar in en HG och vi gör en fälla. För okay, vi spelar nyss in en HG och så blev vi dödade av en fälla. Och vi vill revenge. Så. Och nu kom någon här så det var lite risket att rangmang, men eller ringde. Alltså detta är jätteläskigt, Isak. Alltså, om vi bara får honom. Vad är det för kits då? Kalti. Ska du inte göra lite bröd? Oj, det glömde jag. Det glömde jag helt bort. Och du suttit där hela matchen och bara, ah, men alltså jag är kalti, vet du, liksom. Okej, sådär. Så. Hur länge har det gått? Det har gått mer än 5 minuter, tyvärr. Nej, det har gått 7 minuter. Ändå är det bara 5 spelare inne. Isak, man ser hans namn där nere, du vet. Han bara står där nere. Loser, skrev han. Oh my god, det är jätteläskigt, Isak. Kan man ha mer blocks? Vad ska du ha blocks? Alltså, nej, han kom upp, han kom upp, han kom upp. Kolla, han bygger sig upp, Isak. Ja, bra. Nej, vänta nu, han bygger inte sig upp. Men jag försöker göra fällan ifall han kommer. Ja, så. Vad är det för fälla då? Nej, det är bara typ en klassisk fisherman. Han hoppar över. Ja. Yeah. Ja. Shit, det är 2 styck! Han är ju... Kom in då, Isak. Nej, men jag håller på att jaga upp dem här. Aha. Alltså, jag måste göra kalti. Eller jag måste börja kalti, oh, veta. Åh shit, han blev dödad än. Och jag... Kom upp. Ja, I'm pretty scared, you know. Alltså, jag vet inte hur jag ska ha min kalti, veta, sak. Kan jag få lite trä, Kevin? Jag har knappt en trä. Här får jag en träbit. Ja, det är allt jag behöver. Kolla. Så. Nu går ingen ut. Okej. Okay. Eller vi måste ha ta in vår crafting table. Ja, det måste vi nog ha om vi ska kunna göra mat. Fixar du det? Jag täcker din rygg. Ja, det är alltså, väldigt läskigt. Det är en kvar bara. Vi har inte fått en enda kill liksom. Nej. Det är ju han här nere. Att den andra livade nyss. Okej, okay, vad var han, sa du? Han är där nere, jag såg hans text. Nej, snälla, du skojar. Nej, det är han som dödade någon innan ju. Åh, bra, nu regnar det. Kan det bli halt också. Det. Så, han glider ner direkt. Nej, jag skojar. Alltså, han glider ner direkt. Det var ganska nice ändå, men ja. Ja, nu bara står vi här och campar tills han försöker komma. Ja. Sen kommer säkert feasten typ nu. Det är nog roligt för då kommer han typ på diamond. Det har ju bara gått 9 minuter. Aha, oj. Det känns som det har gått 9. Det känns som att det har gått 20. Fyra spelare kvar fast han har en här logga ut. Nej, det är ju bara 3 stycken. Tre nu. Det var 3 jättelänge. Nej, men alltså han loggade efter ut. Det är rätt som om han är kvar fast. Fast på toaletten. Nej, jag ska. Oh shit, han är här. Men kom då. Han är där. Oh my god. Alltså, nej, vad gör du, Isak? Han kommer ju ta oss. Ska vi kötta han istället? Nej. Det är liksom det som är. Det är bra, Isak. Han har liksom sup, såg jag. Oh my god, det är jätteläskigt. Aj! Men det var LOL.
Alltså, lol. Vad var det? Eller seriöst? Ett halvt hjärta tog det. Ett och ett halvt för mig. Vad gör han nu? Big deal. Han bara, yeah, nu ska ni dö. Ace vill hoppa ner i vattnet, varför trollar han? Nej. Det var att Ace skulle hoppa ner i vattnet. Vi dödar honom nu. Nej, vet du, Isak, jag är där i låret precis nedanför, ja, det är bra. Varför är det bra? Och då kan du bara hälla ner han där. Var blev han av? Jag har ingen aning. Alltså, jag är jätterädd. Han har dött där, han har dött där. Jag hoppas han kommer närmare här. Hallå! Ta han. Det är jätteläskigt. Han är här. Härligt. Nej! Yes! Oh, wow! Yes! Yay! Wow! We won! We are the champion. Okej, Kevin. Ja. Ner i vattnet. Ja, nu kommer. Hello. Okej, hur vill du avgöra? Ska vi köra en combat fight? Eller combo fight? Ingen sup, för det har ingen. Nej, alltså ingen har ju sups. Eller annars ska vi ta sup här? Var sitt topp bara, eller nej? Ja, det gör vi. Vi tar sup av han som är död. Ja. Men det blir ganska bra ändå som final fight. Bara liksom en hotbar, Man får inte refilla. Okej. Jag har en hotbar. Ja. Ja. Tre. Båda stonsvärd. Inget svärd om du har något. Ett. Två. Tre. Jag ska ha åtta sup så åtta. Va? Ja, GG. Jag kunde inte vänta. Jag fick inte sup ändå. Det är skitsamma. Ja, det var GG. Men tack för att du ville vara med, Kevin. Och tack för att ni kollade på den här videon. Så får ni höra det så bra. Så ses vi i nästa video. Och hej då! Yay. Fler sådana här kommer. Och ja.